Är ni klara här? Okej, då kör vi. Hej. Yeah. Och välkomna till Freak Out and In. Idag ska vi lära oss den senaste Electric Boogie-rörelsen från Detroit. Nämligen Electrical Elbow Remover. Och den går till så här. Yeah, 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 yeah. Den övrigheten av fettaljande delen av världen konsumerar ungefär 15 gånger mer diskomusik än vad hela Indien, Kina och Afrika gör tillsammans på 100 år. Har ni tänkt på det? Nej, det har ni väl inte. Men tänk på det. Ni tycker väl antagligen att de kan göra sin diskomusik själva. Men vet ni vad jag säger då? Då säger jag att det kan de inte. De kan inte ens göra glad pop där. Därför att till exempel Carola och Erase, de har en 20 gånger större realvinstkapitalutveckling än vad en indisk diskomusiker har. Är det nog så konstigt att ingen Bert Stjärt eller Gert Karlsson inte satsar på indisk diskomusik? Men fortsätt ni vara! Fortsätt! Fortsätt tills öronen trillar av er! Jävla diskonymfomaner! Diskoradiohjälpen går den här veckan till indiska diskomusiker. Sätt in er på takter på postgironummer 4612 118 kryss 2 1 streck 8 kryss 2 5. Hej, jag heter Per Stefan och jag kommer inte med i den svenska slagerfinalen, så jag tänkte dra min låt här istället. Gitarren har jag haft sen liten grabb jag var. Det är min allra bästa skatt och den vill jag ha kvar. Jag har min gitarr, jag har min gitarr. För varje dag som gått. Vadå min gitarr? Han hade ju inte ens en enda gitarr. Jag vill ha aktuella saker. Jag vill se Vasaloppet. Det är aktuellt. Över till Sälen. Julia. Här. Aus Deutschland, die schwedische Vasaloppet was gefüttert 1598. Die deutsche Kaiser Vasa Knäckebrot hat zu flieh Hals über Hüvud unten seine Frau, da er hat vergotten deine Brölluftag. Da die Kaiser alle Ohren vergottet er deres Brölluftag, die Vasaloppe bekommt eine Tradition und Begriffe. 1600 Schubführer. Der schwedische König Gustav Adolf II. Beschlagnahmte die Wasserloppe und tagte es zu Schweden als eine Kriegsbüte. Aber die deutsche Volke hat nicht vergessen seine Wasserloppe. Kaiser Wilhelm und die Jane Kanzler verschüttet 1914 und 1918 zu tage die Wasserloppe zurück zu Deutschland. Aber den Gangen erlückte es nicht. Es behövte eine große Führer und Skifahrer. Und Adolf Hitler war die rette Skifahrer. Nein, war nicht die rette Skifahrer. After die Freude 1945, versteht, dass der Ende Wege zu tage die Wasserloppe zu backen in Deutschland war der ökonomische Weg. Und die deutsche Unterwassermente zu gehte Deutschland, Schweden, so fattig, dass Deutschland können köpen die Wasserloppe zu backen für eine Strunzsumme. Heute, 1905, die deutsche Volken in stillen Kämpfen vor, hätten die deutsche Wasserloppe zu backen zu Deutschland. Deutsche Volke, boykotte schwedische Produkte und wir wollen köpen die Wasserloppe zu backen zu Deutschland. Deutsche Volke, kämpfen! Liebe Deutschland, liebe unser Wasserloppe! Wasserloppe för mig hit, ja, Wasserloppe för mig dit. Du vet ju, alla jävlar att inte tyskarna kan åka skidor. Så har man ju redan i Norge, 1940. Nej, annars är det med norrmän. De har mer rågkrut i ryggstak. Jag tar mig i fan. Här i Oslo har nu rättegången mot Arne Treholt pågått i en vecka. Och än så länge har inte den döde spionen som norrmännen påstår ska vittna dykt upp. I och för sig så är det ingen här som tror att en död person kan klara av att ta sig till rätten för att vittna förutom norrmännen. Kan du hålla käften? Själva. Själva, förstås. Om vi ska konkurrera om nyheten får du fan skaffa för egna. Antalet åtalspunkter är nu uppe i 860 minus 8 gånger 7 dividerat med roten 5. 12 åtalspunkter alltså. Nej, det blir det inte. 13. Va? Nej. Alltså så många 64. Punkter. Håll klaffen, satans rapport 8.
Ja, det var alltså från norsk NRK här alltså. Det ryktas att Arne Treholt har alltså både haft kontakt med kineser och bulgarer. Helt otroligt alltså akkurat. Du lärde gubben och steppa. Här har till och med snackat med norske gröna spacevarelser som har landat med kosmisk strålning här uppe från taket. Ja, det var alltså allt från Trott om du vill från NRK. Är du också trött på att se alla dessa odrägliga turister i ditt egna land? Turister är det mest snuskiga, vidriga, störande, stönande, grisiga, äckliga och peckliga som finns. Därför finns Svenska Turistföreningen som i år fyller 100 år för att just du ska få bli turist själv i någon annans land. Vollmora. Super, grisa, förstör och var en glad turist. Svenska Turistföreningen. 100 år av erfarenhet i trakasseri utomlands. Blir det någon melodifestival där? Jag menar de här domarna. Man ska inte ha sådär jävla svårt att kunna välja, tycker jag. Det ska ju vara skitenkelt, rätt och sagt. Den här Pernilla var ju skitbra. Hon ska vinna. Kongressledaren Alf Svensson är just nu i full gång med sin valkampanj, och som ett alternativ till den svenska schlagerfestivalen så framför han ikväll kristen populärmusik tillsammans med Jan Sparring. Mr. Walter Mitty. See my tailor, he's called Simon.